årets förebild inom parasporten. Felicia Grimmenhag, paradressyr. Felicia har en unik förmåga att gjuta mod i de människor hon möter och inspirera fler att våga drömma stort. Hennes målmedvetenhet och förmåga att engagera människor har banat väg för framgångarna. Louise Jakobsson Etzner, paradressyr. Att hitta nya mål i livet och på tävlingsbanan är en självklarhet för Louise. Hon fortsätter inte bara att säkra mästerskapsmedaljer från sadeln på Särnad med två EM-medaljer, utan har också uppfyllt en dröm. I år har hon återigen ställt upp i en Grand Prix-tävling för ryttare utan funktionsnedsättning. Matilda Persson, trav. Matilda är den första rullstolsburna svenskan med körlicens för travhästar. Året om tränar och tävlar hon på landets travbanor integrerat. Hennes glöd och inställning gör henne till en fantastisk förebild för parasporten.